Hej hej allihop och välkomna till min kanal, min namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till lite Subnautica här på min lilla YouTube-kanal. Som sagt, tänkte vi skulle ta och titta, kom igen, snälla spelet, sådär. Tänkte vi skulle ta och börja avsnitt med och titta på en sak. Vi fångade ju upp på sådana här Yellray, hittar du de där? Yellray. För ett par avsnitt sen. Och vi la ju två ägg i ett akvarium här och de har tydligen förökat sig. Har ni gjort det? Vi la två såna här blåa tänkte så här bläckfiskar, men det är väl inte bläckfiskar här inte. I det här akvariumet och de har börjat och populera sig lite. Har ni gjort? Jag visste faktiskt inte att att de förökade sig i akvariumet, gjorde jag inte. Men jag tror faktiskt att vi ska nog se om vi inte kan plocka ur några sådana ur ett akvarium. Vi ska se, har jag lite plats här? Jag har lite material på mig också. Jag tänkte vi skulle ta och bygga lite i det här avsnittet. Vi tar och slänger ut det på sådana här gelra gör vi. Jag tror inte de är farliga mot oss. Eller är de där? Även att vi har fött upp dem. Vi plockar ut, kan plocka ut fyra. Vi har en, två, tre och fyra. Så, kan vi släppa ut det här nu? Ska jag se här. Vi har en, två, tre, fyra. Ni är inte dumma mot mig nu va? Det verkar inte så ni trivs här, i alla fall. Det ser nästan ut som ni stack iväg direkt. Gjorde i alla fall. Jag har lagt märke till en sak. Jag har ju, nu har jag släppt ut de här fyra. Men vi har ju ett akvarium till lite längre bort här. Har vi som det också var väldigt mycket fisk i. Och jag började plocka ur lite fisk ur det här akvariet jag gjort. För som sagt, jag tyckte det var lite mycket fisk. Och det är likadant här. I det här akvariet från början så har jag bara släppt i två stycken ståker. Och nu har vi tre ståker. Har vi. Så vi har en lite peppers här runt omkring också någonstans. Det hade vi en bland annat. Så jag hoppar, där har vi en. Här har vi en hel hög tänkte jag, så vi har tre stycken av. Så vi har nog 10 peppers ungefär också som far runt här i närheten tror jag. Så det är lite mer livat här nu måste jag säga än vad det var innan. I och med att vi befinner oss i den här biomen landet, så det är inte mycket fiskar här är det inte. Men i alla fall, vi ska se i alla fall en sak. Jag tänkte vi skulle ta och bygga lite i dagens avsnitt faktiskt. Och vi ska se, vart gjorde vi av allt material? Var det? Där, i! Ja, här slängde vi av oss. Jo, som sagt, och jag har funderat lite på en sak. Det finns ju en mångpool där vi kan parkera vår Jumbo Mini. Det vill säga den här lilla ubåten här. Men vi har ju ingenstans där vi kan parkera Jumbo Go egentligen. Så jag tänkte vi skulle se om vi inte kan göra en dockningsstation själva, tänkte jag. Vi ska se här, kan vi tända lite lyse? Det blir det natt här. Som ni ser här så har jag byggt ett ganska så långt rör ner här har jag gjort. Och här nere så tänkte jag att vi skulle se om vi inte kunde ta och bygga något ställe där vi typ kunde parkera vår Jumbo Go. Så jag tror att vi tar och börjar och bygga lite här nere. Och vi ska se, nu kommer det här lyset försvinna här. Det var inte jättebra timing och börja och spela in faktiskt. Vi ska se vilket håll blir den här nu. Det är lite svårt att se. Vi har basen. Så ligger den. Så vi ska ha den. Vi sätter den på det där hållet. Är det rätt då? Jag hoppas det. Jo, men det blir ett rätt håll. Så tror jag faktiskt att vi är så att vi bygger ut ett par korridorer på varje sida här. Egentligen så skulle vi nog kanske gå upp redan nu och fästa en stege så att vi verkligen ser att det funkar det där. Nu har jag ju förstärkt upp våran bas ganska mycket innan jag börjar bygga det här. Så förhoppningsvis så kommer det här att fungera. Förhoppningsvis. Förhoppas på det i alla fall så att vi inte får några större läckage. Men jag tror att vi är så att vi försöker och bygga så vi har. Nu är det 5 brett totalt. Jag tror det är så att vi tar och bygger så att vi får 7 brett totalt.
här. För som sagt, vår Jubogo, eller vår Cyclops, är rätt så stor. Är den. Och sen tar vi och sätter en till där. Så tror jag faktiskt vi gör så att, hur mycket titanium har vi på oss här nu? Ah, vi har mycket titanium har vi. Inget glas har vi inte. Jag tror att vi gör så att vi tar och bygger ett multiposrum. Ett förvaringsrum här bygger vi i alla fall i varje ände här. Ta lite längre tid att bygga dem. Sådär. Kan vi ta vår siglare här och åka bort här. För nu börjar det bli lite utrymme här emellan. Vi ska se här. 30 seconds of oxygen remaining. Jag tror vi får nog gå upp och ta lite syre här emellan. Det kan vi göra i vår Cyclops förresten. Hade jag material så jag kunde bygga ett sånt där rum till. 6 stycken titanium behöver vi. Och vi har mängder med titanium har vi. Jag tror att vi är så att vi tar och hoppar ner och bygger det ganska direkt här nu. Ska vi se om vi kan bygga en stege där uppifrån så vi kan se så att det här verkligen fungerar innan vi börjar bygga alldeles för mycket. Kom igen. Kom igen. Där, pang! Så. Kom igen. Nu, så ja. Som sagt, då har vi en rak sträcka här har vi. Frågan är om vi inte ska försöka bygga ut sen också så att vi får... så att det blir som en liten invallning där. Man ska säga så att vi bygger ut korridoren på den här sidan också. Och därifrån. Det kanske är lite svårt att se här nu. Jag hoppas att ni ser någonting. Men vi tar och sticker upp gör vi. Ska vi se om vi kan bygga en stege ända ner dit. Så vi hoppar upp här. Nu ska vi se. Vart är den här korridoren? Är den här tror jag den är. Lite svårt att se härifrån. Men om korridoren inte är det så ska vi väl inte kunna bygga en stege där, antar jag? Ladder. Oj! Det är en lång stege! Är det. Kan vi... vi ska se, kan vi gå ner för den här stegen nu? Climb down. Oh, då hamnar vi ändå här nere! Kan vi ta hela den stegen ett snäpp? Vad bra. Okej, då är vi här nere då. Och vi har ett rum på varje sida här då. Ja, bra. Då tror jag faktiskt att vi ska göra så att vi ska hämta lite mer byggmaterial. Vi ska se. Vad behöver man för de här bulkhead-dörrarna? Då behöver vi 2 silikonrabber också. Det har jag inget färdigt nu. Vad behöver vi för att göra de här reinforce? Vi behöver litium och titanium. Jag tror vi ska ta och... och bygga lite för eller ett par förstärkningar där nere innan vi fortsätter att bygga. Så att vi säkrar upp lite i alla fall. Vi ska se, vi ska upp. Här har vi litium någonstans. Vi har samlat på oss lite litium nu i, inte det senaste avsnittet, men avsnittet innan. Vi har 4 stycken litium där. Nu ska vi även ha titanium. Titanium har jag också samlat på mig väldigt mycket nu emellan avsnitten faktiskt. Nej, för som sagt, jag har en liten plan på en sak som jag vill göra. Jag tror det är så att vi tar med lite glas gör vi. Nu ska vi se, kan vi ta oss ner? Så, nu är jag ända nere. Ända nere är vi inte, vi var den förut, men nu har vi byggt ännu mer här. Vilket håll är ön åt? Ön är... hur blir det här nu? Ön är här åt är den. Okej. Har jag byggt det här fel nu? Nej, det har jag inte gjort. Det här blir nog rätt bra tror jag. Vi tar och sätter en reinforce där. Ska vi se hur mycket vi förstärker upp oss med. Vi förstärker upp oss med 14. Gör vi. Sen tänkte jag där, kan vi sätta ett fönster här? Det kan vi. Och sen gör vi likadant på andra sidan. Tanken är sen att vi ska ha cykloppen parkerad rätt ut här. Är tanken. Hur mycket glas har jag förresten? Vi har 3 glas. Hur mycket glas behöver vi för att göra en lucka? Behöver vi en? Så vi sätter en lucka ut. Där. Så. Sen ska vi se om vi inte kan göra likadant på den här sidan. Så vi tar en reinforce där. Så. Och sen hade vi 2 glas till. Vi tar och sätter en ruta till häråt.
Så! Sen, vi hade ännu mer så vi kan sätta ännu mer reforts, va? Då sätter vi en där också, så vi fortsätter bara, så vi är säkra på att vi kan fortsätta bygga. Nu behöver vi mer glas behöver vi, och just det, det går fort att gå upp så långt när det inte är någon rum emellan. Vi gör så att vi tar och tillverkar lite glas. Jag tror jag har en hel del quartz här. Jag har inte jättemycket quartz här inte. Men vi tar och slänger upp lite glas gör vi. Så, sen tror jag faktiskt att vi gör så att vi bygger. I och med att cykloppen är rätt så lång, så tror jag inte, vi kan inte bygga hela cykloppens längd tror jag inte. Då kommer vi få bygga hur mycket som helst, känns det som. Eller hur många så här glaskorridorer som helst. Så mycket quartz har vi inte. Men om vi bygger den kanske... om vi bygger den 5 lång på varje sida, kan vi göra det? Hur mycket glas har vi här nu? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 har vi. Frågan är då, ska vi ha på båda sidorna korridor? Eller ska vi bara bygga så att vi har det på en sida? Skulle egentligen vilja ha det på båda sidorna utav vår cyklops, men som sagt, det verkar inte som att vi har material till det. Jag tror att vi lägger energi på först och främst och får så att vi kan bygga på, eller så vi har korridor på en sida. Ska vi se, kan vi gå ner här igen? Oh! Jag lärde mig faktiskt att gå i stegarna i det här spelet! nu ska vi se. Just det. Där, nu ska vi bygga en, jag tror vi bygger en korridor ut häråt. Och vi ska väl inte behöva och... Jag tror det är lika bra vi går ut. Så vi ser vad vi håller på med. Det verkar sådana. Så, nu ska vi se. Kan vi ta och bygga glaskorridor? Inte där. Inte där. Där! Där! Vi hade det där. Kom igen. Där och sen Q. Så. Med Q roterar man ju saker. Glaskorridor. Där har vi en. Två. Tre. Vi får koll på som sagt... vår hållighet på basen där. Vi tar och... ska se här nu. Den var 7, va? Jag tror det. Jag tror faktiskt att vi är så att vi tar och bygger... mycket glas har vi här nu? Nu har vi byggt... vi har bara 2 kvar. Vi har byggt 5 ut här. Har vi gjort. Ska vi bygga den 7 då kanske? Jag tror vi gör det. Vi tar och bygger den... 7 gör vi. Så vi tar fram vår bilder. Bilder! Inte inventor. Bilder igen. Så. Så vi tar och smäller dit det sista glaset som vi har också. Nej! Hade vi inte? Nej, det går 2 glas gör jag. Men då struntar vi där. Då blir det bara 6 långt. Sen tror jag vi tar och avslutar med ett rum till här. Hur stark är vår bas nu? Den är 82 är den. Och titanium har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 med oss. Vi har 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Var det 15? Räknar det rätt? Frågan är, jag tror nog att vi tar och bygger lite högre här. Vi tar och bygger 2 rum här på varann. För om ni kommer ihåg här nu i de senaste avsnitten så är det så att jag har hittat lite ägg har vi gjort. Så jag skulle gärna vilja ha ett par akvarium till. Bland annat i det här biomet som vi var sist i den här Kush biom, heter den där. jag sa ju det att jag inte hittade några ägg. Det gjorde jag inte. Men som sagt, så fort jag... Kan du sluta bugga dig så vore du jättesnäll. Kom igen. Varför kan vi inte... Nu, som sagt, så fort jag stängde av inspelningen faktiskt så hittade jag 2 ägg där. Och skulle gärna vilja se vad det är för ägg vi kan få tag i där. Vi ska se här, hade jag någon mer quartz på vår cyklops? För att se vad vi har det. Vi behöver 4 stycken
glas för att bygga ett akvarium. Så vad har vi på cyklops? Där har vi det. Ska vi se om vi inte kan försöka få ner den här nu också. Hade vi quartz här någonstans så vet jag att vi har mängder med sån här metal savage. Har vi hur mycket som helst här nu. Här! Oh! Här har vi hur mycket quartz som helst ju. Vi tar och sanar på oss det där. Sen tar vi och gör... frågan är, vi ska nu göra ett akvarium som är dubbelt så högt då. Så vi behöver 8 glas. Vi har 1, 2, 3, 4. Nu har jag inga växter egentligen som jag kan plantera i det akvariumet. Det skulle vi egentligen haft också. Men som sagt, man kan inte få allt som man vill i det här spelet. Nu ska vi se, måste ha ett glas till. Så, 8, så gör vi ett dubbelakvarium där. Sen så måste vi äta också. Har vi... Vi hade plats nu i inventoriet så vi kunde äta lite. Så att vi inte törstar ihjäl här. Så, nu ska vi se. Jag tror faktiskt vi gör så att vi fyller nog upp inventoriet med resterande quartz. Det hade vi lite glas liggandes. Nej, vi låter resten vara där. Vi ska se här. Kan vi... Vi ska parkera dig också förresten. Se om vi kan få plats med dig här överhuvudtaget nu. Kan vi titta på kameran vart... Det är ju rätt... Ner här ska det ju vara nästan. Så vi ska se här. Kan vi... Vi kan styra dig nu, men det är inte sådär... Jättelätt att styra dig ifrån den här kameravinklen. Hur nära röret är vi där nu? Det vet vi inte. Vi ska se om vi tar och går neråt här nu. Sådär. Så tror jag faktiskt att vi gör så att vi tar och hoppar ur den här kameran. Nu ska vi se. Nu ser vi här. Så min tanke är att vi ska kunna parkera vår cyklops rätt så nära den här ingången här. Är det. Vi ska se här. Där någonstans. Det, oj, det blir mycket bredare det här. Det, vi har gott om utrymme att kunna parkera. Har vi nu se. Så frågan är, jag tror vi gör så att vi gör lite till. Vi gör lite till glas då. Så vi har nog tillräckligt med glas så att vi kan göra en korridor till på andra sidan ser det ut som. Ska se, jag tror inte vi kan göra sådär vansinnigt mycket mer glas. Anledningen till förresten att jag just gör ett byggavsnitt är för att det är en del personer som har frågat efter det. Så jag hoppas att det är uppskattat det här. Nu ska vi se, nu har vi inte mer quartz, va? Så nu kan vi inte göra mer. Jo, vi kan göra ännu mer glas. Så, nu kan vi inte göra mer glas. Ska se, har vi någon titanium på oss? Nej, hade vi någon... Har vi bara metal skräp här? Eller har vi någon titanium liggandes? Det är väldigt lite titanium här. Det mesta är metal savage som ligger här. Så. Nu ska vi se. Vi gör så att, som sagt, vi gör ett akvarium. Här kan vi göra ett akvarium. Där, och sen så... Jag ska se här nu, hur var det nu? Det är inte ett dubbelakvarium nu, vi var tvungna att ta oss upp dit, vad har jag för mig. Så vi tar och... Kan vi sätta en stege upp där? Så, och sen bygger vi ett akvarium. Där, så! Nu har vi ett dubbelakvarium, så måste vi även ha en lucka in här. Måste vi ha. Ska vi se, ska vi sätta luckan på... Här kan vi sätta luckan. Så, har vi total hull strength 78,5. Ja, men det är lugnt än så länge är det. Så vi ska se här om vi inte kan... jag tror vi låter det här kvarmet vara lite just nu för... Nej, det gör vi inte alls. Vi tar och hämtar äggen gör vi. Och äggen har jag... Vi ska se här, som sagt, jag har samlat lite ägg här nu har vi gjort. Men jag tror vi tar de äggen som jag hittade i det här korsbiomen sist. De har jag här in... Nej, inte titanium.
Resten, nu när vi ändå här kan vi fylla upp. Så. Här låg de här äggen. De här äggen hittade i det här kursbiomen sist. Vi tar dem gör vi. Och slänger in i det här kvarumet som vi gjorde nyss. Ska vi se om vi kan ta oss upp här också. Där, så. Så, oh, de var stora de äggen. De var jättestora. Får vi se faktiskt om vi inte kan få någon av dem och kläckas också. Förhoppningsvis så kan vi göra det. Vi ska se också, vi ska fortsätta med, hur många glas har vi här nu? En, två, ja men det är lugnt än så länge. Så bygger ut en korridor däråt också som är sex långt där. Det enda som kommer hindra oss nu lite tror jag är att vi kan stöta på det problemet att vi att basen kanske kommer bli så pass försvagad nu så att vi kommer nog kanske. Nej, inte där, inte där, inte där. Och nu ska vi se. Där. Så. Två, tre. Fyra. Visst var det sex där borta? Jag tror det. Så att vi inte, så att vi inte bygger ojämnt här nu. Fem. Sex. Nej! Hade vi inte glas så det räckte då? Kan vi inte bygga hela vägen ut? Och nu tror jag va att nu har tagit all kvarts jag hade också för tillfället. Det är typiskt att det ska fattas två glas. Vi kollar här upp igen bara för säkerhets skull. Så att det verkligen så att vi verkligen tömde all kvarts här. Det var det här skåpet det var förresten. Nej, lite kvarts har vi. Men det har vi så att vi kan göra tre glas. Då kan vi bygga färdigt den biten också kan vi göra. Sen tror jag att vi är så att vi tar och fyller på med det titaniumet vi har här. Och sen tar vi även lite mera litium så att vi kan sätta lite mer sådana här reinforce. Men som sagt, jag tror att vi är så att jag tar och bygger färdigt lite. Gör jag. Och sen så återkommer vi sen när det är mer, som sagt, mer färdigt. Och förhoppningsvis då också så har de här två äggen kläcks också. Jag tror vi gör så. Så vi tar en liten paus. Då är jag faktiskt färdig för just nu för tillfället i alla fall. För jag har inte mer quartz. Och jag redan har hämtat quartz en gång i alla fall. Men nu är vi under den här lilla fyrkanten kan vi säga det. Eller Jumbo-hamnen är vi. Som sagt... jag tror faktiskt att det blir nog ett hyfsat då faktiskt blev det. Som sagt, vi får ju in vår Jumbo-Go här. Så vi har ju en Jumbo-Go-parkering, kan vi säga det? Om vi inte kallar det för hamn. Men som sagt, vi har i alla fall ett ställe och förvara vår Jumbo-Go här nu har vi. Så att vi inte bara har den underställd någonstans. Lite synd faktiskt. Jag tror faktiskt att vi gör så att vi tar och... nej, synd. Det är ingenting som är synd. Vi tar och hoppar upp här i vår mångpool. Så Jumbo Mini får lite mat tänkte jag så här, men får lite tankning. Vi ska se här. Jag har försökt och dekorerat lite här, men det har inte blivit jättemycket i alla fall. Men i alla fall, vi har vårt akvarium här. Jag satt in några sådana här creepvine här inne, bara för att vi ska få lite mer sådana här creepvine-cluster. Gjorde jag. Som sagt, det går ju åt en del creepvine-cluster och gör silikonrabbar. Och silikonrabbar behöver vi för powercell. Och powercell behöver vi för att kunna köra vår Jumbo Go. Allting hänger ihop. Gör det. Men i alla fall, här inne har jag satt dit lite sådana här dekorationsvägg jag har gjort. Och vi har bara två tjocker här nu har vi. Och de var ju... De verkar inte vara farliga. Verkar de inte vara. I alla fall. Det var de ju i förra avsnittet när vi var i den här kurs biome.
Som sagt, vi får se om de här också kommer föka sig i akvariet. När vi kommer tillbaka hit en gång så kanske det är 10 stycken. Så det var med den där yellow guy. Sen ska vi se, vart kommer vi? Vi kommer därifrån. Och sen bortåt här så har jag bara gjort gjort egentligen en liten station här med lite frukter och sånt ifall man skulle behöva lite ätbart. Har gjort lite dekorativt. Prova även att bygga den här indoor flowerbedden. Hittar den där? Och för dubbelkolla här nu. Den vi hittade blueprints på i förra avsnittet. Där. Indoor grober heter den till mig. Och som sagt. Funkar. Gör det. Ska se. Sen som sagt. Glasrutor har bara satt dit några också som sagt. Sen likadant här. Det är de här. De här vägg. Dekorationer. Vad heter de egentligen? De heter Living Wall heter de, ja. Ska se. Sen kan vi nog ta sticka rätt över här. Så ska vi se. Och likadant här. Har planterat lite frukter och sånt. För man skulle behöva. Ett fönster. Lite mer levande väggar. Och sen i det här rummet här borta. Motsvarande rummet på den sidan där borta är ju där vi har det här dubbelakvariet. Men jag hade inte quartz tillräckligt nu så jag kunde göra ett dubbelakvarium här, så blev en liten sitthörna slash kontor, kan vi säga det för det. Jag provade även att bygga den här stolen här och det här bordet här. Som sagt, stolen kan man sitta på, kan man. Men som sagt, man måste bygga den rätt långt ifrån bordet här som man byggde nu. Annars så kan man inte sitta på den. Och det här bordet här kan man inte göra någonting med, verkar det som. Det verkar inte som jag försökt att klicka på. Men som sagt, nej. Inget liv alls. Är det inte. Frågan är förresten. Bara kolla en sak nu. Man kan väl inte bygga foundation ut. Oh, vänta här nu. Vart vill du fästa någonstans? Vänta här nu. Du vill fästa... Wow! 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 Okej. Okay. Är det en sak? Oj. Det visste inte jag om. Det behöver inte läcka någonstans eller någonting här nu. Varför dubbelkolla här? Det var ingenting som gick sönder. Nej, det ser inte ut sådär. Är det ett sätt att kunna bygga plattformar mitt ute ingenstans? Kan vi fortsätta bygga på den här plattformen? Intressant. Helt klart intressant. Det visste faktiskt inte jag om. Det betyder egentligen att man kan bygga en bas precis vart som helst, kan man. Bara prova här igen. Alltså jag har inte tänkt att bygga någonting den här gången. Men som sagt. Nej, nu går det inte fästa. Plattform. Vi måste gå ut där. Vi kör upp vår Jombogo igen, gör vi. Och titta här nu. Vi måste, varför blev det så som det blev där? Det kan vara bra att veta det. Vi ska se. Vi ska... hur kastar det sig runt här nu? Vi ska... Häråt och sen ska vi upp. Så kör vi fram här. Nu ska vi se. Där. Så. Nu ska vi se. Var det... Det ser ut som plattformen ville fästa sig i Jumbo Go. Det ville ju inte fästa sig på röret så jag trodde först att det var. Där nu. Det var grönt. Någonstans. Där! Nej, det är runt röret där det ville fästa. Okej, okay, så det var inte runt... Där nu. Det tyckte jag... Det där är ju också mot Jumbo Go. Vi kan inte sätta någon här va? Här nere. Nej, det kan vi inte. Men i alla fall. Alltid intressant att hitta sådana saker. Men jag tror faktiskt att jag visat allting här nu som jag har byggt, tror jag. Och jag tror vi rundar av dagens avsnitt här. Titta, det är en ganska bra lång... Det är en ganska bra bit. Ner dit där.
Men vi tar och gundar av dagens avsnitt här utav Subnautica. Hoppas att ni har lärt er någonting. Jag har lärt mig en sak i alla fall om vår Jumbo Go, eller Cyclops, har gjort. Men, gundar av dagens avsnitt. Och jag säger så som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om ni ser mer utav mig, Jumbo Mail. Så vi passar på och tacka alla som har tittat på denna video. Och så hoppas jag att vi syns igen en annan video, en annan gång. Hej då! Mycket dörrar överallt nu. Men som sagt, basen är ganska mycket förstärkt nu. Är ni kvar här förresten? Ja, titta! Ni är kvar här. De är Yellow Ray. Yellow Ray. Någonting. Heh.